Du Hans, jag hörde att du till en början inte alls ville skriva en bok. Stämmer det? Kan du berätta? Ja, alltså det... I mitt vanliga arbete så kan jag ju stå och hålla föredrag och så vidare. Men det här är ju liksom lite utgivande av sig själv. Så det är lite grann utanför ens komfortzon, om man får säga så. För jag fick ett uppdrag från styrelsen för 5 år sedan att skriva en bok eller en dokumentation om hur Wallenstam klarade fastighetskrisen. För det var ju så få som klarade den. Det var ingen i västra Sverige. Så jag kan förstå att det finns ett intresse för att se hur en aktör agerade under fastighetskrisen. För det är många avhandlingar och så vidare från professorer och annat som har dokumenterat liksom konjunktur och annat. Men inte kanske en berättelse om hur en enskild aktör hanterade olika saker. Så. Du, det var ju här på Styrse som vi befinner oss som din pappa till slut lyckades övertala dig att faktiskt ta över vd-rollen. Ja. Vart stod ni? Kan du berätta om det här samtalet? Det var ju många samtal naturligtvis. Och jag hade ju redan fått ett annat arbete efter jag hade gått ut på Handels. Mm. Men så ett avgörande moment var när jag var vid pappas hus och han öppnade fönstret och så stod vi och pratade och så sa pappa till mig, ska du inte ge det en chans liksom? Kan du inte ge det en chans? Och då tänkte jag och då bestämde jag mig, jo jag ska göra det. Så jag började aldrig på det andra jobbet utan jag, men det var väldigt viktigt för mig att få en egen roll. För det var det jag sa, att jag vill inte bli din assistent utan jag vill ha en roll, eller en expertroll, eller en avdelning eller någonting som jag liksom kunde göra på mitt eget sätt. Så att då blev jag finanschef på Wallenstam. Mm. Du, jag har ju jättemånga fler frågor om boken som jag vill ställa till dig. Ja, men då kan vi väl gå upp på altanen och fortsätta och prata lite. Det låter toppen. VD Hans känner jag till sen tidigare, men författar Hans känner jag inte till. Vem är han och hur känns det att ha släppt en bok? Det känns väldigt spännande, samtidigt som det känns lite pirrigt. Ja, det förstår jag. Men roligt. Rent tekniskt, hur har skrivandet gått till? Som sagt så är jag ju inte författare själv. Nej. Men jag har fått oerhört mycket hjälp utav Antonia Stackelberg som är författare och genom våra samtal så har det vuxit fram i olika sammanhang så att det har liksom under våra samtal och under 5 års tid till och från vuxit fram det här konceptet, den här boken. Och sedan har jag fått väldigt mycket hjälp internt. Har ni haft några utmaningar, Antonia, du? Vad var det svårast och vad var det roligast? Ja, alltså utmaningarna kanske har varit lite olika. Men det här att man klickar med varandra är ju oerhört viktigt. Och det kändes från början att vi hade väldigt trevligt. Så att det var ju liksom det väsentligaste. Det är viktigt. Sen så finns det utmaningar att... Mycket är ju fakta och lite affärer och så vidare och då kanske det kan ibland vara lite komplicerade historier. Och det kanske var Antonias utmaning att hänga med i de ekonomiska termerna och så vidare och så vidare. Och min utmaning har varit att våga släppa och berätta olika sammanhang. Så det har funnits lite roliga incidenser på vägen. Boken handlar ju om kristiden på 90-talet. Ja. Och nu släpps den mitt i en kristid, både i Sverige och globalt. Var det här planerat eller var det en tanke bakom det? Eller? Nej, men alltså det var ju ren slump att det blev så. Boken har skrivits under en lång tid, 5 år. Och det är lite ironiskt faktiskt att det blir så. Du, vilka lärdomar från den här kristiden har format Wallenstams kultur mest, tror du? Det finns
Det finns väldigt mycket lärdomar som vi tog ur fastighetskrisen när vi så att säga hade gått igenom den. Mm. Som präglar bolaget ganska starkt även nu. Till exempel att man gör det tillsammans. En person kan inte göra allting, utan det är väldigt viktigt att alla känner sig delaktiga. Det är viktigt att vilken typ av fastigheter vi har. Mm. Alltså var de ligger och vad de innehåller. Det är viktigt med en stark balansräkning så man inte är väldigt känslig. Så det finns många ingredienser. Och dig som person då? Krisen, 90-talskrisen, du började och som vd 91. Krisen kom bara några månader senare. Mm. Där måste jag ha format dig som person. Jättemycket. Mm. Jag var ju bara 29 år när jag blev vd. Och aktiekursen gick från 220 ner till under 10 kronor bara på några månader. Mm. Så det var ett brutalt nedslag för mig när jag precis startade. Men det kanske var en vits att vara ung och liksom obekymrad också att vara vd vid den tillfället. Det finns nog kanske lite meningar med det också. Men det har ju präglat mig som person. Boken innehåller ju så många historier och berättelser, spännande historier och berättelser. Vilken är starkast för dig? Det finns ju många spännande historier. Det var ju en väldigt dramatisk tid. Alltså fast det kan vara lite spännande om att läsa om världens snabbaste tavlor som finns relaterade i boken. Men det är som sagt, det finns många händelser och man ska veta att detta var en tid som var väldigt speciell. Och är man intresserad utav att bara känna hur det upplevdes så hoppas jag och tror att man får en viss dramatik i boken också ur ett samhällsperspektiv. Finns det en koppling mellan krisen på 90-talet och i den kris vi lever i nu? Ja, det kan ju vara lite för tidigt att säga. För det vi har genomgått än så länge nu, det är ju en väldigt svår kris med att det är människoliv och det är liksom folks hälsa vi pratar om än så länge. Så det är på många sätt värre en kris än någon tidigare jag undrar. Sen får vi ju se de ekonomiska konsekvenserna så småningom. De har man ju inte riktigt överblickat. Det blir en akut kris för många företag i och med att besöksnäring och annat. Folk kunde inte träffas. Så att det blir en akut kris för den typen av verksamheter. Men vi vet ju inte riktigt om hur den har stått i samhället i stort än. Min ryggmärgskänsla var ju att slå till alla de åtgärderna man gjorde då under krisen redan från start nu. I dagarna så släpps ju den här boken Mot alla odds. Vad har du för förväntningar? Jag har egentligen kanske inga förväntningar. Jag har förhoppningar att många ska tycka det är en spännande bok. Och att det ger mycket anekdoter från den tiden och att det känns roligt att läsa. Jag blir ju glad om bara någon tycker det. Alltså hur många ex och så vidare, det har jag inga förväntningar på. Utan nu har jag fullföljt det här uppdraget och den här utmaningen med mig själv att liksom dokumentera den här tiden. Det känns väldigt roligt för mig att se vad som kommer ut av det. Stort varmt lycka till, Hans. Tack så mycket. Det var jätteroligt att samtala med dig.